varmt tack för inbjudan. Himla kul att vara här faktiskt. Vilde Kyrklund skriver någonstans att jag söker en fråga på vilken människolivet är ett svar. Ni har säkert läst det där citatet. Några årtionden senare så skriver Jaron Lanier, som är en av innovatörerna i Silicon Valley, att människan är inte en fix och färdig formel utan ett mysterium, ett sökande, en troshandling. Och det är på något konstigt sätt som så att människan fångas bättre in av metaforiken och poesin än av anatomin. Och frågan är vad det här beror på. Människan är en besynnerlig varelse. Hon är ett problem, inte bara för den värld hon lever i utan också för sig själv. Människan är liksom x:et i skapelsens ekvation, den okända enheten. Den art som inte går att begripliggöra i ekologiska termer. Vi är alltid lite missanpassade vart vi än kommer. Visst är det så? De andra arterna liksom vet vad de ska göra. Bävrarna bygger sina dammar på samma sätt i Kanada som de gör i Härjedalen. Skatorna bygger likadana bon i klippiga bergen som i Finland. Men vi människor, vi vet inte. Ska vi bygga husen cirkulära, rektangulära? Vem ska få para sig med vem? Vem ska få gifta sig med vem? Vem ska ärva vem? Det är som att vi har ett genetiskt program som är så underutvecklat att det inte vägleder oss i hur vi ska bete oss. Och då måste vi helt enkelt kompensera bristen på ett genetisk vägledning, ett genetiskt program med någonting annat. Och detta andra är vår kultur. Det är kulturen som liksom fyller detta vakuum som skaparen av någon anledning har lagt ner i oss. Så vi trävar liksom efter en mening med våra liv. Och vi är också den absolut mest självmedvetna arten i världen. För någonstans efter Big Bang så hände det sig att materian tog sig en form där atomerna ställde sig i en sån konstellation där de tänkte jag finns. Och det här sker då i människans hjärna. Vi är inte bara medvetna om att vi finns utan också om hur vi finns. Vi kan värdera vår egen existens. Och det kan vi göra därför att vi kan frammana alternativ till den. Vi kan tänka oss ett annat sätt att vara på än just det här. Vi kan jämföra oss med ett annat sätt att vara människa på. Och den här grundtanken att människan lever liksom i relation till en annan möjlighet, den fångas upp i alla religiösa och filosofiska traditioner som jag känner till. Moralfilosofen och sociologen Sigmund Bauman skriver i en av sina böcker att människonaturen har ännu ingenstans realiserats på ett verkligt sätt. Människan existerar för närvarande enbart in potentia, som en icke-född möjlighet. Så människan är en förhoppning, ett löfte som liksom väntar på att infrias. Och vem är det då vi skulle kunna bli? Ja, i den kristna traditionen så bär det här löftet ett namn och det är Kristus. Kristus är Guds signatur i människans innersta, den vi är ämnade att bli. Men tanken om människoblivande, den transcenderar den kristna traditionen. Det finns i alla religiösa traditioner som jag känner till, inklusive Lakota-folkets där jag har bott i många år. Tanken om att människan är ett slags verb på väg någonstans, på väg mot någonting. Det handlar om en slags människoblivande. Och vi vet att det räcker inte med att bara tillföras materiella resurser, näringsrik kost, mat, vatten, tak över huvudet och hyfsad sjukvård för att bli människa. För vi ska inte bara bli människor, vi ska bli mänskliga. Och det är en annan sak. Och därför har vi också alltid vetat att det krävs någonting annat än de materiella resurserna. Det krävs också andliga resurser, existentiella resurser för att vi ska kunna förverkliga den andliga aspekten av våra liv. Och jag skulle väl säga min tes är att det västerländska samhället har varit väldigt bra på att tillgodose våra materiella behov på det hela taget. För att vi har kunnat tillskansa sig oss enorma resurser, ofta väldigt orättfärdigt från andra delar av världen. Men det är därför som vi lever så länge som vi gör, som vi har så pass god hälsa och som vi har en mycket högre medellivslängd än någonsin tidigare. Däremot så tror jag att det är sämre ställt med de existentiella resurserna. Den andliga födan helt enkelt. Och jag tror det är olika saker som lägger sig i vägen som hinder i vårt människoblivande. Och dels skulle jag säga att fragmentiseringen är en sån faktor. Att tillvaron blir
faller sönder. Att helheter faller sönder i mindre bitar. För att använda en sliten bild. Vi ser träden men vi ser inte skogen. Skivor, plattor, album som jag lyssnade på när jag växte upp faller sönder i Spotify-listor med enstaka låtar. Vi läser artiklar men inte tidningar. Och vi som individer blir lösryckta ur det sociala sammanhanget som vi tidigare ingick i. Jag tycker en träffande bild för våran samtid är hur vi orienterar oss. Fram till relativt nyligen så hade vi papperskartor som vi orienterade oss med hjälp av. Ni har säkert kvar någon sån liggandes kanske i handskfacket i bilen. Det som den gamla papperskartan säger, den säger att vi måste lära känna den kontext som vi befinner oss i för att kunna orientera oss och navigera fram överhuvudtaget. Jag minns barndomens bilresor när vi alltid åkte vilse. Och pappa vecklar upp den här enorma papperskartan som man sedan aldrig lyckades vika ihop igen. Och det som man gör då när man åkt vilse det är att man måste rekapitulera sitt förflutna. Man måste slå fast först, var är vi någonstans? Man måste dra sig till minnes, vattendrag man har passerat, kyrkbyar, vägkorsningar och annat. När man har gjort det då kan man säga att okej, det är här vi är och dit ska vi. Den här kartan bidrar till att fördjupa vår förståelse för den kontext, det sammanhang som vi ingår i. Budskapet är att du måste veta var du är för att ta dig dit du ska. Och så har människor alltid orienterat sig. Åtminstone fram till år 2000 när en ny navigationsteknik som heter General Positioning System, GPS, lanserades för vanliga konsumenter som du och jag. Innan 2000 så var det här en militär teknologi. Och det är ett helt nytt sätt att navigera sig. Den säger att det här med kontext och sammanhang, det kan du strunta i. Det är helt ointressant hur kontexten ser ut. Det viktiga är på vilken punkt du befinner dig och vart du är på väg. Vi tar hand om sammanhang och kontext. Det viktiga är att vi för dig från punkt A till punkt B. Och det är inte egentligen så att du rör dig genom ett landskap, utan det är ett landskap som liksom rör sig runt dig. För du är alltid placerad i mitten på en GPS-karta. Det är sinnebilden för ett narcissistiskt universum. Visst är det? Och budskapet är väldigt tydligt. Du behöver inte veta var du är för att ta dig dit du ska. Och det här tycker jag säger väldigt mycket om våran samtid. Om jag hade haft mer tid så hade jag pratat om Skolverket en stund. För Skolverket föreslog för inte så länge sedan att du skulle skippa antiken från läroplanerna. Eller hur? Det är också det här kontexten. Vad ska vi med den till? Det viktigaste är att du tar det från punkt A till punkt B. En annan sak som bidrar också tror jag till som förhindrar, försvårar vårt människoblivande, det är informationsöverskottet, att det blir mer av allt. Första gången jag tittade på en tv-apparat var i Helsingfors förorten Källstrand någon gång i mitten på 1960-talet. Och innan vi samlades många människor i ett rum hos en granne, minns jag, det stod en djup tv-apparat någonstans där med en grynig bild, men vi tittade alla på den. Vi var fängslade, trollbundna av den här tv-bilden. Någon generation tidigare så samlades man på samma sätt runt radioapparater eller böcker eller tidningar. Det här vittnar om en tid när information var en bristvara och uppmärksamhet var en överskottsvara. Det innebär att det fanns mycket uppmärksamhet. Den var lätt att fånga. Medan information, det var en bristvara, någonting som man konkurrerade om, samlades kring. Under min livstid så har den här relationen mellan uppmärksamhet och information inverterats, vänts ut och in fullständigt. Idag råder det en brist på uppmärksamhet och ett överskott på information. Idag trängs inte längre många människor runt samma stycke information, utan idag trängs många informationsbitar samtidigt och oavbrutet i samma stycke människor. Det är det som är det nya informationsklimatet som vi lever i. En annan djupgående trend i våran samtid, det är accelerationen. Att allting går snabbare, inklusive mitt eget tal känner jag, när jag tittar på klockan. Alltså accelerationen gör att vi får helt enkelt kortare tid för varje enskild syssla, snabbare transporter, snabbare informationsflöden. Och det är inte bara där ute som hastigheten ökar, utan det är framförallt här inne i våra egna förväntningar.
Ni kan titta på SVT Play eller på gamla SVT-arkiv och se på gamla favoritserier ni hade eller filmer som ni tyckte var fängslande och kul på 70, 80, kanske till och med 90-tal. Idag är de rena sömnpiller, eller hur? Tempot är fruktansvärt långsamt. Vi klarar inte av det, och det är klart att tempot där är fortfarande exakt detsamma som det var. Det är inte omvärlden som har förändrats, det är vi, det är jag. Jag klarar inte av det tempot längre. Vi kan själva välja uppspelningstakten på ljudfiler och annat för att det ska anpassa sig till vårt rastlösa tempo. Samma sak med talböcker. Vi kan ta bort de irriterande mellanrummen mellan orden. Vi kan snabba upp talet lite grann. Jag har en god vän till mig som lyssnade på Ove Wikströms Långsamhetens lov på dubbla hastigheten. Ja, det är faktiskt sant. Det där att det går snabbt, det är ju egentligen inget problem. Det är bra att det går snabbt när det är bra. Till exempel om vi snabbt får en diagnos på en knöl på kroppen som inte borde finnas där. Eller att vi snabbt kan skicka hjälpsändningar till människor som har drabbats av olyckor eller katastrofer. Däremot så blir det ett problem när den här snabbhetsideologin invaderar de delar av livet som per definition inte kan snabbas upp. Sånt som har ofta att göra med kvalitet, relationer, andlighet, men även sådana saker som ostar, viner, whisky. Kvalitet och tidsåtgång hänger väldigt nära samman ihop. De hänger ihop med varandra. Och jag skulle säga att det är just de här aspekterna av våra liv och vår tillvaro, det som inte går att effektivisera, inte går att snabba upp, inte egentligen går att kommersialisera, det är de aspekterna av våra liv som blir mer och mer dränerade, som blir mest lidande. Och därför så har vi en djup själslig nöd mitt i det här överflödet. Alltså, mätbarheten är det enda språk vi snart har kvar. Vi förlorar liksom ett språk för de kvalitativa aspekterna av tillvaron. Därför betyder självkännedom idag att man har koll på sin kaloriförbränning, hur många steg man har tagit och på sitt body mass index. Alltså det är det som självkännedom allt mer handlar om, därför att vi reducerar kropp, oss själva till kroppar. När vi förlorar ett andligt språk så förlorar vi också ett sätt att kommunicera med varandra om det här. De frågorna egentligen i människolivet som är de mest universella. Sådana saker som har att göra med liv, död, sorg, lidande, glädje, erotik, reproduktion. De har blivit mer och mer privatiserade. De har vi förväntat sig ta hand om själva. Förr byggde man kyrkan mitt i byn. Nu bygger man där ett köpcentrum istället. Nu har jag klagat över sakernas tillstånd i ungefär 13 minuter. Jag ska säga något positivt innan jag fortsätter att gnälla, om det är okej. För det är faktiskt så här att världen har blivit ofantligt mycket bättre på många sätt. Det är värt att betona det. Sen jag föddes så har medellivslängden på jordklotet ökat med 20 år per individ från 50 till 70. Ganska hisnande. Barnadödligheten för barn under 5 år har halverats sedan 1990. Och på samma tid så har också den folk som lever i extrem fattigdom, antalet människor i extrem fattigdom har också halverats. Och i den här ganska fantastiska världen så är Sverige ett av världens absolut bästa länder att leva i. Det innebär ju inte att saker och ting är bra. Vi har klimatkriser, vi har ett pågående krig i vårt närområde. Men på det hela taget så lever vi de liv som våra anfäder och anmödrar drömde om att det skulle leva. Det var så här det skulle bli. Och ändå, som Lilla Knyttet säger, hur kan det kännas sorgesamt om allting är så bra? Vad är det som fattas oss? Och detta som något måste ha att göra med livsmening. Aaron Antonovsky talade om människans behov av mening, inte bara som en grädde på moset, utan som ett basbehov. Vi överlever inte utan mening. Den 21 augusti 1911 så blev Mona Lisa stulen från Louvren på sin plats i Louvren. Ni känner kanske till det här. Det var en säkerhetsvakt som jobbade på Louvren som hette Vincenzo Perugio som tog tavlan. Och varför vet vi inte riktigt. Eventuellt var det så att han tyckte att Mona Lisa hörde hemma i Italien.
där som Leonardo, där Leonardo kom ifrån. Eller så var det så att han tänkte utpressa museet på pengar. Det är också en möjlighet. Eller så är det helt enkelt så att han blev så djupt förälskad i henne att han ville ha henne för sig själv. Men alldeles oberoende, det som hände när budskapet om Mona Lisas försvinnande spred sig var att köerna växte sig längre än någonsin tidigare till Louvren. Människorna kom för att beskåda tomrummet. Det tomrum som hon efterlämnade. Och Mona Lisa är på det sättet en del av Louvren, vare sig hon är där eller inte. Hon är där som en frånvaro eller som en närvaro, men hon är en oundgänglig del av Louvren. I ett sekulariserat samhälle som vårt så visar sig Gud väldigt ofta som en frånvaro. Som en slags gnagande längtan efter någonting som vi inte riktigt vet vad det är. För jag tror det öppnar sig ett sånt tomrum i våra liv. Och som alla tomrum så finns det krafter som vill invadera dem. Och det här tomrummet som öppnat sig i det sekulariserade samhällets mitt och i mitt eget centrum, det är ett tomrum som väldigt många vill komma åt. Där vill man bygga marknadsplatser och köpcentrum och det ska kommersialiseras. Men jag tror att detta tomrum måste reserveras för ett tempel. Det är det vi ska bygga där. Ett tempel där änglarna kan nedstiga och där Gud kan visa sitt ansikte för oss. Tack.